Hej och välkomna tillbaka. Vi hoppas att ni har haft en skön bensträckare och fått i er lite vätska kanske. Vi kommer nu växla över till forskardelen i programmet och resultaten och lärdomar som forskarna har gjort under de här tre åren. Och vi kommer börja med Anette Janke. Jag lämnar över till dig. Tack ska du ha. Varsågod. Kul att få delge de här resultaten och det här arbetet som nu har pågått i tre år. På bilden här ser ni forskargänget som jobbat. Och det är Åsa Hirsch, det är Mette Liljenberg och det är jag, Anette Janke. Och det som vi ska prata om just nu, det här passet, är då casearbetets resultat och lärdomar. Och vi kommer också ge exempel på pågående forskningsstudier. Vad vi har arbetat med som forskargäng då, och kommer faktiskt att fortsätta med att jobba med ett tag till, det är ju framförallt naturligtvis de pågående forskningsstudierna som tar lite tid att ta och bli färdiga naturligtvis. Vi kommer ge preliminära resultat idag. Men vad vi har jobbat med under de här tre året är naturligtvis, som vi har pratat om tidigare i inledningen, samverkan. Vi har samlat data för forskning. Vi har också gjort en kartläggning och casearbetet som jag ska alldeles strax prata om och berätta om. Och sen har vi också de här pågående forskningsstudierna som ni kommer att få glimta av den här eftermiddagspasset, eller förmiddagspasset. Casearbetets lärdomar och resultat. Lärare har ju under de här tre åren, och nu har ni varit ute i parallella plats här och lyssnat också, så ni har verkligen fått ta del av vad som har hänt ute i praktiken. Men lärare har ju under de här åren då undervisat, de har skrivit lagböcker, de har samtalat, de har samarbetat. De har blivit intervjuade, en del av dem har skrivit självreflektioner till oss. De har också gjort bordspresentationer, de har presenterat för andra och nya okända kollegor som de kanske inte har känt från början. Och det är det ni ser på den här bilden, det är så här det ser ut när det pågår bordspresentationer, när de pratar och berättar om sina case. Och sen är det också en hel del, 101 stycken caseberättelser har vi fått in, och de kan vara 10-12 sidor långa, de här berättelserna från lärare. Och det är här jag har spenderat min tid den senaste tiden i det här Excel-arket och så tittat på de här 101 caseberättelserna, och speciellt det avsnitt som handlar om vilka mål lärare har valt och också vilka lärdomar de själva lyfter fram och vad de själva drar för slutsatser. Och det har jag suttit och jobbat med ett tag här nu då, som vi ska visa lite och som också skrivs om i den här slutrapporten. Undervisningsutvecklingens inriktning. Om man tittade och kartlagde de här målen som lärare då har gjort eller tagit fram eller satt för sitt casearbete, så är det alla möjliga olika mål som ni ser. Men det finns egentligen tre kategorier övergripande. Det är naturligtvis kunskapsmål det handlar om. Det handlar också om, och ni ser de här olika ämnena som är i fokus också på de här kunskapsmålen. Ni ser också vilken otrolig mångfald av ämnen vi har i det här arbetet eller i de här caseberättelserna. Men det handlar också om personlig utveckling, mål som sätts kring det, social utveckling också. Och både social och personlig utveckling är ju de målen, den typ av mål är ju mer dominerande naturligtvis för de yngre barnen och eleverna. Men det förekommer i alla skolformer här som vi har i det här materialet. Det är också vanligt att lärare kombinerar mål. Man har både kanske ett personligt utvecklingsmål men också ett kunskapsmål. Det är också väldigt vanligt i det här materialet. Arbetets resultat på case-nivå kan vi faktiskt sammanställa också. I de här case-berättelserna så återger lärarna hur gick det då med just på elevnivå för casen. Och det här har vi en liten tabell där lärarna har skrivit att ibland har faktiskt målen överträffats. Man kanske från början kanske hade tänkt sig att nu ska jag backa över den här eleven från över E-gränsen eller något sånt, och så visar det sig att eleven kan mycket, mycket mer. Det är mål som har nåtts en hel del som ni ser på de här siffrorna, och mål som delvis nått. Man kanske har lyckats nå vissa av målen men kanske inte riktigt alla om man vill jobba vidare. Och sen i få fall här som ni ser så har man inte lyckats nå målen som man har satt för det här casearbetet. Oj, nu är det en liten sån. Vänta ett ögonblick bara. Jag får en liten varning på min dator. I vissa fall, få fall då, så är det då att målen har inte nåtts. Och då skriver lärarna i de här caseberättelserna en del självkritiska reflektioner kring jag behöver jobba lite mer med kollegorna, jag måste tänka till ett varv till, och det är svårt helt enkelt att alltid nå fram.
Vi var också som forskargäng väldigt nyfikna om omfattningen av hur case-metodiken användes. Och vi skickade ut en enkät i julas. Den som skickade ut till styrgruppen och rektorerna som fick dels själva fylla i enkäten och sen fick de också skicka vidare till lärarna i sin verksamhet. Och då fick vi in en hel del svar och man kan också se vilket stort arbete som faktiskt pågått ute i de här fem huvudmännens verksamhet. Och det intressanta här också, det är att 105 av de här lärarna som besvarar enkäten har faktiskt aldrig varit med i FU-programmet på våra gemensamma aktiviteter som Andreas till exempel berättade om i början. Utan de här lärarna har tagit till sig arbetssättet och förhållningssättet med sina kollegor som har varit med istället. Och det är ju egentligen ett rätt fantastiskt resultat och visar också på att man har jobbat med spridningsarbetet lokalt. Nå, vad har lärare då lärt sig och upplevt? Och det här baseras då på de här 101 caseberättelserna och speciellt de här avsnittet som handlar om slutsatser och summering. Och lärarna skriver fram 6 stycken kategorier. Den första handlar om att man har fått ämnesdidaktiska och allmändidaktiska insikter. De klassiska vad, hur och varför frågorna har man helt enkelt brottats med och kommit till nya insikter kring. Vad ska undervisas, hur ska det göras och varför ska jag undervisa på just det här sättet? Kontinuerlig planering och analys av undervisning är det många som skriver om. Den här förmågan att utgå, att planera sin undervisning utifrån elevernas behov kontinuerligt och kontinuerligt analysera undervisningen. Ringar på vattnet är det många som skriver om. Att det som en elev har nytta av, det har faktiskt flera elever eller kanske till och med hela gruppen nytta av. Och man drar generaliserade insikter om undervisning och lärande. Och slutligen så skriver också lärarna om affektiva upplevelser. Dels finns det en del upplevelser som handlar om naturligtvis att man har jobbat och kämpat. Men det finns många positiva affektiva upplevelser som beskrivs som att man har fått ett lättat samvete. Man har fått till det. Man känner det positiva i att ha just sina elever. Förutom de här 4 kategorierna av lärdomar så finns det 2 kategorier till som man också skriver en del insikter kring och som också kan ses som medel för att nå de där 4 första som jag pratade om. Det man skriver väldigt mycket om också, det är den här betydelsen av att logga sin undervisning och sina undervisningshandlingar. Vad är det som sker här? Vad är det jag ser? Vad tänker jag kring detta kontinuerligt? Och vad det ger lärarna? Och sen naturligtvis kollegiala samtal. Betydelsen av att få bolla, att prata med kollegor i olika konstellationer. Och vi ska ta del av en del citat här, hur det kan se ut i caseberättelserna från förskola upp till vuxenutbildning som är med i det här programmet. Ibland handlar det om små skruvningar där närvaro och en blick kan räcka, men ibland behövs större skruvningar. Men alla skruvningar kräver en analys. Varför gör man som man gör? Och det är en lärare i förskolan. Arbetet med caset har hjälpt mig att närma mig och sätta ord på att vad läsa och läsförstående innebär. Att röra sig obehindrat i den litterära världen och skapa mening genom att ständigt spegla texten mot sig själv. Och det är en lärare i årskurs 1-3 som uttrycker detta. Och jag har vågat ändra min undervisning genom mitt samarbete med mentorn och modersmålsläraren eftersom vi reflekterat och analyserat undervisning och hur den har tagits emot hos eleven. Jag kanske sticker ut hakan, men med facit i hand känns det som att jag har blivit bättre på att undervisa ämnet. Och det är årskurs 4-6 lärare som skriver detta. Och här har vi också, i vår verksamhet kan även små mål ta tid. Det kan vara svårt att se att det går framåt. Även här har loggboken varit till hjälp och här har vi lärare för anpassad skola. Och fortsätter vi upp i SIO-systemet så skriver en lärare i årskurs 7-9. Det blev tydligt när jag jämförde mina andra 2 case där jag gjorde samma sak men utan någon relation till eleven och utan att bestämma tillsammans. Där fungerade det inte alls lika bra. Och det är många som lyfter just det relationella arbetet och hur viktigt det är. Och nästa, gymnasieskolan har vi hamnat på. Tidigare har mer fört bedömningsanteckningar, men att föra anteckningar om undervisningshandlingar lägger mer fokus på vad jag behöver göra på lektionerna. Och det jag gör handlar just om att föra eleverna framåt. Jag tror mer på att dokumentera mitt dagliga arbete och ha en flexibel inställning till lektionsplanering än att fastna i att följa en bestämd
terminsplanering, lärare i gymnasieskolan då. Och sen har vi slutligen vuxenutbildningen här. Jag märkte att fler elever blev gynnade av samtliga insatser jag gjorde för den enskilda eleven på ett kollektivt plan. Så här har vi exempel på lärdomar från förskola upp till vuxenutbildning. Jag ska i den här kartläggningen, den här första kartläggningen kan vi säga, av casearbetets lärdomar och resultat, ta två citat till som handlar just om det här med kollegiala samtal och att föra lagbok. Det här tycker jag är ett intressant citat som kommer här nu, för vad har vi för nytta egentligen av våra kollegor? Vad är det som händer när vi pratar med och möter ett annat mänskligt ansikte om just vår egen undervisning? Eller så här skriver den här läraren. Eller ibland så kan jag helt enkelt höra mig själv berätta något som jag kanske inte innan hade konstaterat ens för mig själv, en slutsats jag dragit eller något annat mönster. Och här är väl kärnan i och betydelsen av de här kollegiala samtalen, att man faktiskt finner orden tillsammans. Och slutligen då, att skriva loggbok och att dokumentera. Det är ju en utmaning att få till det där och få rutiner till det på hemmaplan och få tid till det och få möjligheter att göra detta. Och många kan tycka att dokumentation är en utmaning. Nu tror jag också att vi får kanske skilja dokumentation från dokumentation. Det finns många olika saker som ryms i detta och här handlar det om att skriva loggbok. Så här skriver den här läraren som tyckte det var en utmaning. Dokumentation känns som ett sätt att bryta det känslomässiga och i hög grad intellektualisera det konstnärliga i läraryrket. Jag ser dock att dokumentationen blir ett sätt att kunna se det som annars varit svårt att förstå. Och det här tycker jag är ett fantastiskt fint citat om att man ser betydelsen av faktiskt skriva ner saker och ting som sker i undervisningen över tid. Att frysa fast dem i text och kunna gå tillbaka och faktiskt förstå mer. Då ska jag, efter denna kartläggning, denna intro som också finns i vår slutrapport som handlar om casearbetets lärdomar, så ska jag gå över och ta lite exempel också då från ett pågående forskningsstudie. Och alldeles strax ska Åsa Hirsch ta över här och berätta om den studien hon jobbar just med nu. Okej, det som jag studerar och det som jag håller på med just nu, och det är nästan som en P3-övergång från det här med kollegialt och skriva om sin undervisning som faktiskt kan ses som ett sätt att skola sitt omdöme. Det handlar om att synliggöra lärarens professionella omdöme. Det här med omdöme är ju, tycker jag, allt mer i fokus, både i forskningen, i massa olika utredningar. Här finns den här utredningen som ligger till grund för den professionella professionsprogrammet som är på utrullning nu. Tillitsbaserad styrning handlar ju också om att ge utrymme för det professionella omdömet. Och sen har vi Jonna Bornemarks alla böcker om att vi har tappat bort det här professionella omdömet. Så det finns ett stort fokus på det. Man kan använda, när det gäller kunskapskällor och använda kunskap när man undervisar, så finns det ju olika kunskapskällor man kan ösa ur. Naturligtvis forskningsresultat, dokumenterade utvecklingsarbeten som andra skolor har gjort eller andra lärare har gjort. Man kan också behöva använda praxis. Alltså vad brukar fungera just i den här praktiken som vi känner väl, som faktiskt funkar just här hos oss. Den kan man också behöva använda när man utvecklar och undervisar. Och sen då slutligen så behöver man ju också sig själv, det personliga yrkeskunnandet som både handlar om att kunna saker, att veta saker och teoretiska kunskaper, men också veta hur man ska agera. Att agera då målen och medlen är tydliga, men också kunna agera när det oförsedda sker, då vi inte har mål givna. Och det är det som handlar om professionellt omdöme då. Och det är det som jag försöker studera med hjälp av den data som vi har samlat in. Och här ser vi det professionella omdömet finns i ett jag, i en person som arbetar i en praktik. Det behövs ett vi också, där man kalibrerar sina handlingar tillsammans. Det finns både ett nu också, det här professionella omdömet sker ju så att säga med kroppen i action. Det byggs upp av massa då, massa erfarenhetsbaserad kunskap som man bygger det här omdömet på. Och man använder det också för sen, för andra situationer då man har en handlingsberedskap för att agera och kunna urskilja saker som sker i klassrummet. Så professionellt omdöme, det kännetecknas av, ja det är en kunskap, ibland glömmer vi bort det kanske. Det krävs i yrkessituationer och det innehåller något oförutsägbart. Vi kan inte kontrollera rätt eller förutse exakt vilket mål vi hamnar eller vart vi hamnar.
Den är också delvis tyst och det är det som gör det så knepigt. Vi kanske inte vill eller behöver eller kan finna ord för professionellt omdöme. Och sen då är det också det här som gör att det är jätteviktigt. Det är att gott omdöme krävs för att man ska nå skicklighet och kunna agera rätt och rimligt. Så att faktiskt barn och elever lär sig det som vi tänker sig att de ska lära sig. Så syftet med den studie som pågår, och den är inte alls klar, ska jag med en gång säga. Så här kommer bara exempel på ungefär inriktningar vad som kommer att ske i den här studien. Men det handlar om att försöka synliggöra hur det här professionella omdömet, både egentligen hos lärare och rektorer, framträder i det material vi har samlat in. Vi har samlat in väldigt mycket material. Det finns både enkäter, berättelser, intervjuer, självreflektioner och enkäter. Och hela programmet i sig kan ju säga att stimulera deltagarna att vilja sätta ord på. Kanske behöver också sätta ord för man hamnar mitt plötsligt i ett FU-program. Och kunna urskilja vad faktiskt sker här när jag undervisar och sätter ord på detta. Så jag ska bara ge ett exempel här. Så här ser det ut när jag sitter nu och läser det här materialet. Det här är ett exempel som jag tycker visar på just det här förändliga och oförutsägbara som händer när man undervisar. Sen har vi detta med post-it-förändringar som vi brukar säga hos oss. Det som inte är planerat, att nu ska jag prova det här som man skrivit ner och nu ska jag testa det här några gånger. Utan det kan ju hända i undervisningen att man kommer på, okej, nu provar jag det här. Då skriver man det på en post-it-lapp och sätter in i almanackan. Och så smackar läraren i bordet på den här intervjun. Det är idéer som är väldigt värdefulla. Det här tycker jag är ett exempel på just det här professionella omdömet som sker mellan lärare och elev. Och de här lärarna har till och med också fått ett namn på det. Och de har också fått in en liten rutin att hålla fast det här viktiga och värdefulla på små lappar. Så här ser det ut nu, just nu med materialet jag håller på. Som ni ser så kommer den här studien mynna ut i en hel del beskrivningar med hjälp av metaforer eller begrepp som dyker upp i materialet. Till exempel post-it-förändringar, att man grottar, man skruvar. Långsamhetens pedagogik finns också med. Übertydligt finns också. Som beskrivs i vissa texter här, att det är väldigt, och det tror jag många lärare känner igen, att det är ibland väldigt tydligt att nu gick inte undervisningen hem. Det minns jag själv. Det blir så supertydligt och man måste bara göra om. Och våra olika glasögon, att vi behöver varandra. Vi kan inte alltid förstå vad som sker i ett så komplex situation som undervisning. Att vi behöver en annan människas ögon också. Och sen undervisningspersonligheten. Och många vittnar om i de här caseberättelserna om att man har fått syn på sin egen personlighet när man undervisar. Sig själv också och vad man står för och vad man tycker är viktigt. Så när jag då har grottat i detta och jobbar med den här studien och försöker fånga in det här svårfångade professionella omdömet i text, vilket i sig kan vara lite problematiskt naturligtvis, så sitter jag och funderar naturligtvis på många frågor. Behandlas professionellt omdöme med omdöme i skolan, sitter jag och funderar på. På vilket sätt ges det oförutsedda utrymme i undervisningen? Vad är undervisning? Blir till och med en fråga jag ställer mig. I vilken utsträckning ges det möjlighet att skola sitt omdöme? Och kan man se varandra agera i yrkesvärlden? Vissa skolformer gör ju det. De agerar tillsammans. Andra ser inte andra lärare agera. Och hur påverkar det utvecklingen av omdömet? Och kan olika professioner och lärare och rektorer göra varandra klokare? Och sist men inte minst då, kommer ett gott professionellt omdöme vara meriterande med tanke på de här statliga grejerna som är på gång med meriteringssystem och professionsprogram? Så, då tänkte jag faktiskt lämna över efter detta till min kollega Åsa Hirsch som ska ta vid och prata om nästa studie helt enkelt. Varsågod Åsa. Både mig och Mette och Annette, jag säger att även vi har lärt oss oerhört mycket av det här programmet.
Det jag ska göra nu är att berätta helt kort om den forskningsstudie då som jag sitter och fördjupar mig i just nu, och det är precis som Anette just sa att det tar ju sin lilla tid det här med att sätta sig in i och analysera så mycket empiri som vi har haft. Men preliminärt så kallar jag den här studien så här, barns och elevers behov som katalysator för undervisningsutveckling och professionellt lärande. För det har verkligen handlat om båda dessa. Och den preliminära titeln på just den här studien är ju egentligen, fångar ju egentligen också mycket av grundidén i FUN. I den här studien så är det lärares perspektiv som jag fördjupar mig i. Och i FUN som har tagit det här, eftersträvat det här inifrån och ut perspektivet, så har ju lärarna verkligen varit nyckelpersoner. Och det är 4 stycken mycket viktiga antaganden som från dag 1 i programmet har varit avgörande för i stort sett alla tankar som vi har tänkt som forskare i programmet kring hur vi ska tillföra verktyg och stimulering på olika sätt. Och det är de här 4. Och de kan tyckas självklara, men man behöver ändå påminna sig om dem så att säga. För det första, barn och elever behöver få undervisning av hög kvalitet som tar sin utgångspunkt i de faktiska lärandebehov som de har i lokala kontexter. Och för det andra, att det är direktkontakten mellan lärare å ena sidan och barn eller elever å andra sidan som förändring och förbättring kan åstadkommas. Och då är det lärarna som är nyckelpersoner. Lärarna besitter stor professionell kunskap, både genom att de har en lång akademisk utbildning och att de utvecklar det här professionella kunnandet och omdömet som Anette pratade om kontinuerligt. Och därtill så känner de ju sina barn och elever och sin kontext. Och därför, för det fjärde, så är det lärarna som är bäst skickade att analysera lärandebehoven hos sina barn och elever och utifrån sådana analyser forma eller omforma sin undervisning så att de här behoven möts. Viktiga grundantaganden. Sen har vi det här med utvecklandet av den professionella agensen som också har varit väldigt viktig i programmet. Alltså agensen då, ett slags viljestyrt handlande med utgångspunkt i professionellt kunnande. Det här med utvecklandet av professionell agens har vi betraktat som ett helt centralt potentiellt utfall av hela programmet. En del av programmets handlingsteori helt enkelt. En annan helt central del av FUN, och det här har ni hört sägas några gånger nu, är ju det här inifrån och utperspektivet. Där det har varit viktigt för oss att det som är katalysatorn och som sätter igång det undervisningsutvecklande arbetet faktiskt är faktiska case då, barn och elever, plus läroplan, kursplan och så vidare, alltså styrdokumentet som står där, plus formell och informell bedömningsinformation i relation till en väl avgränsad aspekt av en ämneskursplan eller ett målområde då i läroplanen för förskolan. Och formell bedömningsinformation, det är sån bedömningsinformation som kommer från prövande tillfällen som har organiserats för att bedömningsinformation så att säga ska samlas in. Medan informell bedömningsinformation kommer från kontinuerliga iakttagelser i konkret klassrumspraktik eller i barngruppsverksamhet. Den här bedömningsinformationen om de här casen har sedan av lärarna i en analysfas översatts till behov eller lärandebehov. Och utifrån det så har tidsatta mål och delmål satts för respektive case då. Och de här casen, de kan ju ha arbetats med under olika lång tid under det här programmet. Vissa har kanske arbetat med ett och samma case ett par månader eller en termin. Men vi har också de som har arbetat med samma case genom hela programmet faktiskt.
Och utifrån då inringade behov och satta mål så har lärarna arbetat kollegialt i grupper som vi har valt att kalla för undervisningsutvecklande verkstäder. Vi ville verkligen med ordet så att säga betona att det inte enbart handlar om samtal utan också konkret verkstad där man gör analyser och så vidare. De har planerat undervisning och undervisningshandlingar med förmodad potential att möta de här case-elevernas behov. Och så har de naturligtvis undervisat och sen har de varit tillbaka i sina verkstadsgrupper och fortsatt med sina analyser och så har man undervisat igen och så vidare. Så här har det löpt på. Och precis som Anette berättade här innan så har de fört loggbok och så där under tiden. Och precis som Anette också nämnde så har det i ganska många, 101 fall, varit så att också hela det här casearbetet har sammanfattats i de här rika caseberättelserna då. Grunden för oss som har jobbat som forskare i programmet har hela tiden varit tilltron till att lärarna, både enskilt men också kollegialt och med grund i sin professionella kunskap, faktiskt kan hantera den här processen. Så vår roll som forskare, det har inte varit att ge några exakta facit eller recept på hur man ska göra eller agera i olika situationer. Men däremot så har vi tillfört olika tankeverktyg eller stimulering som vi också kallar det när vi skriver rapporten i olika analysfaser av den här processen då. Exempelvis vad gäller hur man kan tänka kring analys av bedömningsinformation i formativt syfte eller hur man kan göra när man ringar in behov och hur man kan göra när man aktiverar ett flerdimensionellt yrkeskunnande i det här formandet av undervisningshandlingar som då har förmodad potential att möta casens behov. Och det jag intresserar mig för i den här studien som jag sitter nu då med analyser för, det är kan man säga hur de här av oss tillförda tankeverktygen har landat. Det vill säga om det i den här totala insamlade empirin finns uttryck för att de här verktygen så att säga har använts och hur det i så fall visar sig och det framförallt i lärarnas caseberättelse. Och vi förstår ju själva case-metodiken i sig som ett sådant verktyg och det har väl kanske varit FUN-programmets huvudverktyg får man säga. Förståelsen och användandet av formell och informell bedömningsinformation i analyssyfte är ytterligare ett verktyg. Översättningen till behov ytterligare ett. Och aktiveringen av den här flerdimensionella yrkeskunnandet ytterligare ett. Och jag tänker att jag ska ge exempel på ett par exempel på hur vi har arbetat med tillförandet av tankeverktyg. Under programmets första halvår kan man säga, när casen hade valts ut och man skulle komma igång med det här med att ringa in behov, så arbetade vi bland annat i workshops med att gå från, som det står här, från svårigheter till behov. Och med den här workshopens titel och innehåll så problematiserade vi det faktum att elever i formell elevdokumentation, som jag själv har studerat ganska mycket genom åren, till exempel i IUP och åtgärdsprogram, ofta beskrivs utifrån sina svårigheter. Så det här så tänkte vi att det här behöver vi workshoppa lite grann kring för att se om vi kan göra perspektivskifte här. Det pratade Karin om när hon introducerade i morse. Så workshopen handlade helt enkelt om att det här som vi liksom kan iaktta med ögat och som vi kanske ofta, åtminstone i dokumentation, kallar för svårigheter. Det är inget konstigt att liksom vi ser det, men de behöver översättas till behov. Det här är exempel på hur det ofta kan se ut i sån där formell dokumentation där elever beskrivs utifrån sina svårigheter. Som att man har svårt med att ta instruktioner eller svårt att sitta still eller vad det nu än kan vara.
Mer sällan så kan man ju utläsa något om vilka lärandebehov som den här angivna svårigheten skulle kunna implicera. Och här i den här workshopen så arbetade vi med tanken att svårigheter är lika med behov. Om man har svårt med något så betyder det att man behöver något. Och lärarna fick tillsammans träna på att göra den här översättningen då från svårigheter till behov så att säga. Och detta var en intressant övning som vi ser många, många spår av i den här insamlade empirin som vi nu sitter och analyserar. I ett nästa skede, när de här behoven var inringade, så var det dags för formande av undervisningshandlingar. Och då tillförde vi ytterligare ett tankeverktyg. Det fanns ju ingen möjlighet för oss att tala om exakt hur gör man i förskolan, exakt hur gör man i årskurs 3, exakt hur gör man i vuxenutbildningen. Men vi valde att tillföra det här tankeverktyget där vi förstår lärares yrkeskunnande som tre stycken överlappande dimensioner där alla kan behöva aktiveras i planering och genomförande av undervisning. Och då har vi det här vad-dimensionen som är kunnande i eller om det ämne eller den aspekt som undervisningen syftar till att utveckla, syftar till att barnen eller eleverna ska utveckla kunskaper om. Där hur-dimensionen handlar om kunnande i eller om undervisningsmetoder, undervisningsmaterial, hur klassrum eller verksamhet kan riggas för så att de som finns där potentiellt liksom ska lära det som är intentionen att de ska lära. Och så har vi den tredje dimensionen, närdimensionen, som jag kallar kunnande som pedagogisk takt. Och här har vi då, tangerar ju lite det som Anette pratade om, men här har vi förmågan att överväga normativa, relationella, etiska aspekter i processen undervisning och lärande. Och inte minst förstå hur affektiva aspekter samspelar med kognitiva när lärande då ska möjliggöras. Och även här arbetade vi då med workshops. Oj, där kom vi för långt. Även här arbetade vi med workshops där lärarna tillsammans fick träna på att ställa frågor till undervisningen i relation till caset utifrån alla de här dimensionerna. Till exempel om problemet jag vill lösa, kan det hänga samman med att jag behöver utveckla min innehållsliga ämneskunskap på något sätt? Och det ser vi exempel på i caseberättelserna. Om det företrädesvis är ett didaktiskt problem som hänger samman med hur man organiserar sin undervisning i termer av innehållsliga förklaringar eller ordningen i vilka olika moment kommer eller hur man organiserar eller riggar klassrum och verksamhet i termer av samarbeten, individuellt arbete och så vidare. Men också frågor då om, som finns, som hör till närdimensionen så att säga. Om det krävs ett relationsarbete för att öka elevens trygghet. Om det krävs ett arbete för att värna och stärka elevens självbild, självkänsla, tilltro till den egna förmågan. Om det finns så att säga affektiva hinder som skulle behöva undanröjas för att möjliggöra lärande relativt ett kunskapsmål för eleven. Så jag är mitt i analyser av framförallt då de här 101 caseberättelserna nu. Och det, som jag sa innan, de ger oerhört rika beskrivningar av lärarnas casearbete. Hela vägen från analys av bedömningsinformation till inringande av behov, till planering och genomförande av undervisningshandlingar och till reflektioner om casens utveckling och det egna och kollegiala professionella lärandet. Och helt kort och övergripande så kan man konstatera utifrån läsningen av de här caseberättelserna att själva case-metodiken som sådan, det vill säga att intervenera och lära med specifika barns eller elevers behov för ögonen, har varit mycket uppfattat som mycket effektiv för, inte minst för analytisk konkretion. Den här översättningen, ska jag trycka på den, översättningen av bedömningsinformation till behov. Här har vi också otroligt många uttryck för hur det kraftfullt har bidragit till
att fokus förflyttas från barns och elevers brister till undervisningens utformning då, som möjliggörande för barns och elevers lärande. Och det har också lett till en ökad precision i formandet av undervisningshandlingar. Vi ser också ett stort genomslag för aktivering av flerdimensionellt yrkeskunnande, där aktivering av alla tre dimensionerna har varit avgörande för de här casens framgång. Och väldigt, väldigt ofta ser vi hur och när dimensionen samspelar. I nästan samtliga avslutade case så bekräftas kunskapsutveckling ofta. Att man kan hänvisa till att man också har mätt det genom olika typer av tester eller genom tydliga observationer i förhållande då till läroplanens eller kursplanernas mål och eller bedömningskriterier. Och i stort sett samtliga lärare rapporterar positiva spridningseffekter till andra elever och eller då avseende den egna undervisningsskickligheten. Mer generellt, som följd av de interventioner som har genomförts med specifika case i åtanke. Och jag tänkte att jag ska avsluta här med ett citat från en lärare i programmet. Och jag vill också avsluta med att säga att det har varit oerhört givande att få vara en del av det. Och det är verkligen mycket lärarskicklighet som har blommat ut och synliggjorts i det här programmets arbete och helt tveklöst. Så har den professionella agensen stärkts. Då har vi läraren som säger så här, och jag tänker utifrån mitt nuvarande case att den här typen av case, den har man ju haft tidigare. Och man kommer att få den typen igen som liksom passar in på hur man har organiserat för just det här caset. Så det är ju ingenting man bara gör här och nu, det fortlever ju. Och ju fler case man har haft, desto mer förberedd blir man ju för nya grupper, där det kan finnas alla möjliga typer av behov. Och med det sagt var jag klar och lämnar över till Andreas.